Jag heter Rosmarie Westling, jag är fotograf. Jag har fotograferat till den här utställningen Floden, vägen och målet som vi har uppe på Etnografiska museet. Jag jobbar dels här på museet och dels med porträtt- och dokumentärfotografi. Och det är så jag har jobbat väldigt mycket i det här projektet. På ett dokumentärt sätt, men på ett annorlunda sätt än vad man är van vid. Det här projektet fanns ju redan. Mm. Alltså själva forskningsprojektet fanns ju redan. Och jag var nyfiken och tyckte att det var spännande. Och så kom jag på det att jag ska också vara med. Mm. Och föreslog det. Mm. Ja, du kom in och knackade på oss och började prata om det. Och jag tyckte det var jättekul. Det var verkligen... Jag har aldrig provat det förut att jobba med en fotograf. Så att för mig var det spännande. Faktiskt jättekul. Jag heter Michael Barrett och jag är intendent för Afrika här på Etnografiska museet. Jag är också forskare och antropolog. Så jag har gjort fältarbete i Västra Zambia då, sedan 98. Ett antal gånger då, fram till senaste gången då, nu 2009. Jag var också där med ett nytt projekt då, som handlar om hur och varför unga människor blir rörliga eller väljer att få en rörlig livsstil, en mobil livsstil, istället för att till exempel bruka jorden då, som är det traditionella sättet att försörja sig i den här regionen. Den här regionen som de här människorna lever i är liksom en marginell region, en region som är liksom utanför resten av landet på något sätt. Det är liksom en lite så här avlägsen och avklippt del av landet. Och det stämmer, det är det på ett sätt, men det är också en sorts politisk definition. Alltså att Lusaka, huvudstaden, politikerna bryr sig inte speciellt mycket om den här regionen. Så därför så är det också de som skapar den som en marginell region på något sätt, som en avklippt region. Det är liksom inte, människor som bor där ser det ju inte nödvändigtvis som en avklippt del av världen. Ja, det är klart. Jag har jobbat så att jag har haft med mig en portabel skrivare, en så här liten sublimeringsskrivare som är liksom till för hobbybruk egentligen. Och så har jag kontaktat folk och frågat, berättat om mig och museet och vad vi gör. Och så har jag frågat om jag får ta bilder. Och sen så har man då fått sin bild utskriven. Oftast har jag haft skrivaren stående på hotellet och så har jag jobbat under dagen och så har jag gått hem på kvällen och skrivit ut. Och sen har jag gått en runda och delat ut de här små. De kallar det för snap and give. Nu håller du. Kolla om den verkar hänga rakt efter det här laserstrecket där. Blodlinjen. Svårt att se. Jo, men Angola sitter fint här. Ja, men om du tittar på den här laserstående linjen. Det var lite lustigt för att jag visste tidigt var jag skulle ställa ut. Att det var i gallerigången här på Etnografiska. Och så tänkte jag väldigt mycket på den lokalen och på det ljuset som kommer in där och vad jag ville ha för uttryck. Och så bara kände jag en dag, eller jag vet inte hur det gick till, men helt plötsligt var plåt. Jag skulle vilja att det var på plåt. Och så sa jag det till Claes Günther som är utställningschef här. Och han bara, jaha, plåt, det har vi här. Och så tog han fram de här plåtarna som är från en tidigare utställning som revs. Och de här skulle i containern slängas bort. Och han räddade dem. Och jag fick dem till det här. So it rained on your flame.
all soaked up and lame. That's no reason to hide behind the swings and the slide. I paint the lane without disdain and charcoal knocks your way. Och nästa ställe. Nästa är den här. Jag hade ju aldrig varit i Afrika förut. Så att jag försökte desperat innan jag åkte föreställa mig hur det skulle bli. Och då blir det ju att man tänker på de jobb man har gjort i Sverige förut. Så sen när jag skulle, när vi väl hade kommit dit och jag skulle börja jobba, så visade det sig att allting var totalt annorlunda. Så då blev jag jättenervös. Och tänkte verkligen, men gud, hur ska jag lösa det här nu? Men sen släppte jag kontrollen ganska snabbt. Och då, ja, och hängde på liksom deras sätt att ta bilder eller vad man ska säga. Så. Mm. Jag tror att det var folks entusiasm som gjorde att det gick så bra. Att folk tyckte att det var kul. Och då tyckte jag också att det var kul och förstod mer vad de ville visa. Jag tog en bild andra dagen som vi var i Mongo och fotograferade, och sen visade jag den för mig. Mm. Då sa ju du det, att det är nog ingen tillfällighet att han ville ha nycklarna med på bilden. Mm. Så sen efter så såg jag det överallt. Att många höll på att fippla med bilnycklarna. Mm. Man vill gärna förknippas med bilar. Och det har en lång historia. Jag menar, bilarna introduceras i det här området genom de brittiska kolonialherrarna, så att säga. Så det var samma sak, att bilar har förknippats med makt och status och så. Och manlighet då, inte minst. Politiken formar landskapet och förutsättningarna för att resa och allt det där. Det hänger ihop med oss på något sätt. Det har med oss att göra. Det är liksom, det är ett globalt system på något sätt. Mm. Jo, man kan inte tro att det är en isolerad ö, utan det, allt hänger ihop verkligen. Mm. I've seen the frown that you bear below the line of your hair. I've seen the smile that you hide come down like a landslide. But your rainbow's slow-mo.